Borgen heter ja, härligt. Jag bor i Svansjö och är 57 år och har kvar ungefär 50 år till att leva. Fy fan vad fint. 23 grader. Så där mot det liksom. Det är ju inte något sånt där så du köper 50. Fjällvärlden är ju självklart ett bra... Morsan, det är en stor sak i deras liv att säga Morsan. Säg Morsan, ja. Ja. Det är för alla. Tappar ju på tråd. Då brukar jag hellre bara hitta någon bil. Ja. Köra i nu när det är mycket snö på vintern. Ja. Då får de köra lite grann ljus när jag kör. Jag tror hon tyckte det var bra. Det händer ju som ingen grej. Om jag hör på en stund och står fart och tippar dem så landar de ju ja. Jag tycker att jobba. Och så till slut är det. När de så slutar ligger och så till.